5-0 på hemmaplan följdes upp med 7-3 på bortaplan. Skellefteå AIK leder nu med 2-0 i matcher mot Brynäs och kan vara klara för semifinal redan på måndag. Tror du det finns någon möjlighet för dem att kunna vända på det? Nej. Så enkelt är det? Nej, men vi ska bara tuffa på som tåget. Jag menar, vi ska vara konsekventa i det vi gör. Och, jag menar, vi ska inte göra någonting. Det är bara att köra. Exakt. Oskar Möller fick en riktigt ful tackling mot Brynäs senast och fick ledas av isen. Men han var med på träningen idag och såg ut att kunna köra för fullt. Det känns bra, så det var inga problem. Fick väl lite en smäll där igår på knät, men det var ingen större fara. Det känns bra idag, så det är skönt. Vad säger du om tacklingen igår? Han kommer väl in lite sent. Jag vet, så har väl inga kommentarer på det. Trots två klara segrar tar AIKs målvakt Marcus Svensson inte ut något i förskott. Det är bäst av 7 matcher, så att jag känner väl lite att man det är som efter en period ungefär. Vi har liksom inte vunnit någonting utan så. Men det är klart, det kändes bra igår och laddade om inför morgondagen. Målvaktsmatchen i Skellefteå AIK är lite intressant. Ni har satt varsin match nu och gjort båda bra insatser. Hur känns det? Nej, men jag tycker vi krigar på bra och vi är bra polare också, så att det funkar bra. Sen för egen del så vill jag alltid förbereda mig som om jag ska spela, oavsett vad jag får för besked, och sen när man får chansen så börjar göra det bästa av det.